Hej och varmt välkommen till gudstjänst på Livets ord idag. Hoppas att du känner dig riktigt hemma där du är. Att du ändå känner dig med, att du är med i gudstjänsten idag. Mitt namn är Amanda. Fantastiskt, mitt namn är Fabrice. Och är du med, skriv gärna i chatten så får vi veta vart du kommer ifrån och att du finns med hela tiden. Och till dagens ära så har vi predikanten Vire Manjusta direkt från Indien. Så det kommer bli riktigt bra. Ja, och han ska ju prata på temat No Smell of Fire. Och vi alla undrar lite, ja, vad kommer det innebära? Vi får allt helt enkelt hända. Se. Vi vet att det kommer att vara ett trosfyllt budskap idag i alla fall. Och vi ser så fram emot att få höra vad han har att säga. Det kommer bli riktigt, riktigt grymt. Och idag, det är inte dagen du ska bara ruta dig tillbaka, utan ruta dig in och vara med i gudstjänsten vart du än kommer ifrån. Yes. Välkommen. Och önskar du förbön så hör av dig då till bon@livetsord.se så får vi be tillsammans med dig. Varmt välkommen. Välkomna. Då, kära vänner, ska vi fira gudstjänst här igen. Välkommen hit. Det är söndag förmiddag, kyrkdag, och vi samlas här för att prisa och upphöja Jesus som vi älskar så mycket, eller hur? Så du ska känna dig så varmt välkommen. Låt oss stå upp tillsammans och bara lyfta våra hjärtan upp till Herren. Vi ska ha en härlig, härlig gudstjänst här idag. Vi har ett finskt lejon som ska predika för oss här idag. Ville Männistö, ge honom en applåd. Vi ska läsa ett bibelord för dig. Vi läser från Saltaren idag. Vi läser från psalm 147. Och jag läser från vers 11. Så öppna dina hjärtan och ditt hjärta och ta emot Herrens ord här på förmiddagen. Herren har sin glädje i dem som vördar honom, som hoppas på hans nåd. Jerusalem, prisa Herren. Sion, lova din Gud. Han stärker bommarna för dina portar. Han välsignar dina barn i dig. Han ger dina gränser fred. Han mättar dig med bästa vete. Vilket ord för Ukraina idag. När jag läste det här så tänkte jag, det här är ett ord till Ukraina. Han ger dina gränser fred. Han mättar dig med bästa vete. Han sänder sitt budskap till jordens, till jordens ända. Hans ord går ut med hast. Herre, vi prisar dig. Vi tackar dig för den här förmiddagen. Vi tackar dig, Herre, för att vi får komma inför ditt ansikte idag, Herre. Vi prisar dig för din närvaro i den här gudstjänsten. Tackar dig för att du alltid drar oss nära ditt hjärta, Herre. Så vi prisar dig, vi tackar dig. Halleluja, prisat vare ditt namn, Herre. Prisat vare ditt namn, Herre. Ja, vi lovar dig, vi tackar dig för att vi får öppna våra hjärtan och kliva in i lovsången. Kliva in i din närvaro just nu i den här stunden. Oavsett hur vår situation ser ut, Herre. Oavsett omständigheter så får vi bara träda in i dina gårdar med lovsång. Kliva in i din närvaro med jubel och pris och ära, Herre. Vi prisar dig, vi tackar dig för det i Jesu namn. Amen. Låt oss prisa Herren från våra hjärtan nu. Vi ser på dig, hoppet vaknar, hoppet.
Bestämmer vi oss för att fästa våra ögon på dig, Jesus Kristus. Du som har allt början och allt slut, Herre. Ingenting förmår vi i vår egen kraft, men du kan. Thank you.
Du stilla stormen, Herre. Du stilla stormen, Herre. Du kan stilla alla stormar. Det spelar ingen roll hur stor och stark stormen är, för du är starkare, Herre. Du är väldig, du är stor, Herre. Hjälp oss att se och förstå din storhet. Om vi kan förstå den lite grann bara, så tackar dig för att du uppenbarar för oss, Herre, vem du är. Vi ser på dig, Herre. Vi ser på dig, Jesus Kristus. Du är alltings början och alltings slut, Herre. Tillbe dig. Bara stilla dig inför honom. Stilla dig inför honom, han som är allsmäktig, han som är stor, han som är väldig, han som är över alla andra namn. Det finns ingen som honom, det finns ingen som Jesus Kristus. Om din själ är orolig eller om ditt sinne är oroligt, så finns det frid just nu för dig. I hans närhet så har vi allt vad vi behöver. Du behöver inte polera din yta eller försöka se ut på något sätt eller bete dig på något speciellt sätt för att passa in eller för att vara den han vill att du ska vara. Han älskar dig som du är. Du kan bara komma som du är. Du kan bara vara inför honom och se på honom. Han är kärlek. Han är frid. Han är rådgivare, han är väldig Gud, han är evig fader, han är frids förste. Och därför vill vi upphöja dig, Jesus Kristus. Vi vill upphöja dig för att du är den du är. Kom hylla världens frälsare.
prisar dig. Halleluja, vi prisar dig, Herre. Ja, vi prisar dig, Herre. Shinalalamaso, humaralamahanalala. Öppna ditt hjärta och sjung en ny sång till honom. Vi upphöjer dig, vi upphöjer dig, vi upphöjer dig, vi upphöjer dig. Shinalalamaso, humaralamahanalala. Herren löser dig från fruktan. Himarabasoko, humaralamahanalala. Herren löser dig från mörka tankar. Shindololomo, humaralamahasindololo. Han mättar din själ, han mättar din själ med sitt goda. Shimaralamaso, humaralamahanalala. Halleluja, vi prisar dig, vi prisar dig. Tack, Herre, tack, Herre. När jag stod ner och lovsjöng så bara kom ett ord till mig att du kanske finns här eller du är med oss via nätet just nu och du hade riktigt, riktigt jobbigt i morse under den här helgen. Så har du tänkt den här tanken att Herren har nog lämnat mig. Ja, jag släpper taget om allt som har med mitt liv att göra därför att du har upplevt det som att Herren har lämnat dig och den här tanken har parkerat sig i ditt inre. Då finns det en hälsning till dig som kommer till dig just nu. Att Herren är med dig. Herren är med dig. Så ta emot det ordet. Låt oss bara fortsätta att tillbe Herren. Så låter du det ordet sjunka djupt in i ditt inre. Du kanske befinner dig i själsnöd. Kanske befinner dig i en djup, djup kris just nu. Och är det här ordet till dig? Att Herren är med dig. Han älskar dig. Han vill lyfta det här oket, den här bördan av ditt liv just nu. Så vi prisar dig, Herre. Vi tackar dig. Vi prisar dig, Herre. Vi lovar dig, Herre, för din nåd. Din nåd är var morgon ny, Herre. Och vi kommer in för ditt ansikte den här morgonen. Och vi tackar dig för din godhet, Herre. Vi prisar dig mitt i omständigheterna. Mitt i livets alla situationer, Herre. Så upphöjer vi och ärar. Och vi säger, Jesus, du är vår kung. Du är Herre i våra liv idag. Och vi prisar dig för att vi får lyfta upp ditt namn, Herre. Tackar dig för att vi får prisa dig för evangeliets spridande ut över hela världen idag, Herre. Tack för ditt ord som går ut och befriar människor idag, Herre. Tackar dig för att vi får be för Ukraina just nu, Herre. Ja, vi ber för Ukraina. Herre, vi talar ut din frid och din fred över hela det landet, över det folket, Herre. Kom till dem den här söndag förmiddagen. Kom till hela Ukrainas folk, Herre. Ja, vi prisar dig och vi ropar till dig, Herre. Förbarma dig över Ukraina. Förbarma dig över det ukrainska folket, Herre. Ge dem nåd och kraft och styrka, Herre. Ja, vi prisar dig för de ukrainska pastorerna, Herre. Ja, vi tackar dig för dem som kämpar just nu, Herre. Ja, vi ber för våra hjälparbetare som åker djupt in i landet, Herre, med hjälpsändningar och hämtar ut civila för att sätta dem i säkerhet, Herre. Håll din hand över dem just nu, Herre. I den här stunden, i den här sekunden, i den här minuten, Herre. Ja, vi prisar dig för din nåd över hela det området, Herre. Vi prisar dig och vi tackar dig, Herre. I Jesu namn. Amen, amen, amen. Och allt folket sa, amen. Varsågod och sitt ner. Underbart att få fira gudstjänst tillsammans. Och jag är så glad att vi får komma samman varje söndag och fira gudstjänst här och prisa och ära honom. Och så glad att just du är här den här förmiddagen. Några korta saker innan pastor Christian kommer och tar upp förmiddagens kollekt här. Jag vill bara påminna dig om en insamlingskampanj som vi kommer ha den 1 maj. Livets ords arbete, vår församlingsarbete handlar om människor. Det handlar om att förkunna Guds ord för människor. Att sträcka sig ut till människor i alla situationer och ut över hela världen. För att ge ordet om tro, ordet om hopp.
ordet om Guds kärlek till alla människor. Och för att kunna göra detta så behöver vi nå ut. Och vi har ju, ni som har varit med oss länge, du kanske har varit med och prenumererat på månadens budskap, och du har varit med i kassettklubben och fått de här kassettbanden. Och vet du inte vad ett kassettband är, så kan du bara släppa det. Och ni kanske har fått månadens budskap på VHS, kassetter och så vidare. Tekniken funkar lite annorlunda idag, och vi har ett behov av att uppdatera vår teknik för att fortsätta sprida Guds ord ut över hela världen. Och hela tiden så kommer det vittnesbörd till oss som följer våra gudstjänster digitalt. Och under pandemin så sände vi under en period bara digitalt. Och så många utöver Sveriges land, utöver Skandinavien och faktiskt utöver hela världen följer oss fortsatt och har gjort det under en lång tid digitalt, och därför så behöver vi också ha utrustning och uppgradera, som jag sa, våran tekniska utrustning för att fortsätta kunna göra detta på ett bra och hålla den kvalitet som behövs för att kunna göra det. Så den insamlingskampanjen drar vi igång då, och då har vi en insamlingssöndag den 1 maj. Och då kan du bara förbereda den här insamlingen och fråga Herren och inkludera din familj vad just ni ska ge in i detta för att fortsätta kunna sprida Guds ord ut över världen på det sätt som Herren har kallat oss att göra. Så det är söndag den 1 maj. Och nu kanske en del av er har tittat på mitt vackra armband som jag har runt min hals. Jag känner mig rätt cool idag faktiskt med ett sånt här armband. Och det finns en anledning till att jag har det. Och jag har med mig 3 fantastiska vänner här på scenen, så ge dem en riktigt, riktigt varm applåd. Och de här 3 personerna, Hanna och er 2 andra som jag tyvärr inte kan namnet på, borde jag ju ha kunnat, men tyvärr kan jag inte. Ni jobbar med JG. Jag ska också säga det att vi har haft lite tekniska problem, så den här JG och söndagsloggan har inte kommit upp. Så är du fortfarande kvar inne i gudstjänsten, så är du välkommen att gå till söndags och JG söndags. Så, men då lämnar jag över ordet till er. Ja. Och varför de här armbanden? Precis, varför har Janne ett armband på sin handled? Jag heter då Hanna och har den stora glädjen och förmånen att få jobba med JG här i kyrkan. Och JG är då vår församlingsarbete för 10-12-åringar. Och sen så är jag med mig 2 stycken stjärnor. Vad heter ni? Hilma. Och? Du kan säga det. Ge dem en stor applåd. Vad modigt att bara ställa sig så här på stora scenen. Wow! När det här kriget i Ukraina bröt ut så berörde det oss på olika sätt. Och ända sedan det här kriget bröt ut så har vi på JG varje fredag bett för Ukraina. Vi har bett för barnen som flyr landet och som på olika sätt lider nu, och människorna där. Vi har haft en flagga som vi liksom konkret har sträckt ut våra händer mot och bett för Ukraina varje fredag. Att kriget ska ta slut och att det ska bli fred i Ukraina. Men vi kände också att vi ville göra någonting, eller hur? För att hjälpa de här människorna som flyr. Och också för att visa barnen att mission kan vara enkelt och mission kan vara konkret. Så det var någon som kläckte den briljanta idén att vi gör armband som vi sen ska sälja då. Här kommer du med in i bilden, så nu får du lyssna noga. Därför har ju då Janne ett armband på sin handled. Jag har också 2 stycken fina armband på mig. De här armbanden kommer vi sälja efter gudstjänsten. De kommer kosta 40 kronor. Men det gör ingenting om man trycker dit lite till. Det är fritt belopp. Jag betalade 500 kronor för mina 2 armband. Ja. Så då har du en ram där. En ribba där. Vårt mål, håll i dig nu, är att samla in 10 000 kronor till Ukraina den här dagen. Ja, amen, tack. Det behöver vi. Och då behöver vi din hjälp. Så efter gudstjänsten så kommer vi att stå ute i entrén och sälja de här sakerna. Och barnen kommer också att gå runt med armbanden. Men vi har ju också lite andra saker, eller hur? Joel, kan inte du, vad har du med dig där? Vi har gjort koppar och nyckelringar
Och så har vi målat ramar och så har vi gjort bokmärken. Wow. Alltså Joel, är det så, om du håller upp den här muggen, är det så att det är du som har gjort den där muggen? Ja. Alltså vilka stjärnor vi har i vår kyrka. Wow, så otroligt fint. Så detta och mycket mer kommer du kunna komma och köpa efter gudstjänsten. Så kom förbi och säg hej, uppmuntra de här barnen för det arbete de gör och för hur fina de är. Och köp med dig ett armband eller två. Vi har inte jättemånga koppar och ramar, så att, blir du sugen på en sån så får du skynda dig ut efter mötet. Vi ser fram emot att se dig där. Superbra, yes. Tack ska ni ha. Ge dem en riktigt, riktigt varm applåd och köp ett armband, köp en kopp, köp alla de här sakerna som finns. Då ska vi välkomna pastor Christian upp för att ta upp kollekten. Så vi ska ta med kollekt till vårt missionsarbete. Och bara kort nämna, jag och Wille Männistö, vi kom hem häromdagen, vi var nere i Indien och hade faktiskt en väldigt intressant resa där. Vi hade två parallella ledarkonferenser under två dagar samtidigt. Så vi turades flytta fram och tillbaka så här. Och sen predikade vi en del församlingar och reser till en ny plats, hade ledardag där och predikade lite olika församlingar och förbereder också för nästa år. Och det är otroligt spännande faktiskt inför nästa läsår, så vi kommer ta en del nya steg i Indien också. Så det ska bli väldigt härligt, men vi pratar mer om det någon annan gång. Men jag vill ge en liten update. Vi har redan talat om Ukraina. Väldigt mycket handlar om Ukraina just nu, såklart. Det pågår fullt krig där. Och på vägen in här i gudstjänsten här så träffar jag två familjer från Ukraina. Ska vi se. Och nas gäst, Bersentis Ukraine. Если вы здесь, просто поднимайте руки. Där borta ser jag en del. Lite rökigt här. Добре пожаловать! Чувствуете как дома? Så, och där är också, добре пожаловать. Så att, och det här kommer vi se mer och mer av. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi bara fortsätter också engagera oss i det som sker i Ukraina. Vi visar hela tiden saker på sociala medier. Men jag vill bara ge en liten kort uppdatering hur läget är nu. Rune Borgsö är just nu i Polen. Och inte egentligen direkt engagerad i flyktingarbetet, men ändå i de församlingarna som vi arbetar tillsammans med och som vi också har upprättat en bas tillsammans med i Lublin. Ett stort lager där vi tar emot lastbilar och sen skickar in dem i Ukraina för vidare distribution. Jag tror det har gått in över 20 lastbilar hittills faktiskt med medicinsk materiel, med mat, med sängar, snarare madrasser, tvättmaskiner och så vidare. Så att det är bara pumpa på och så är vi väldigt glada för det här, den här lastcentralen där. Och det här driver vi tillsammans med Heart of Evangelism och Pingst i Köpenhamn och en del lokala församlingar i Polen. Så där är vi väldigt, väldigt, väldigt glada för att vi kan göra det här. Sen så har vi nämnt tidigare också om att vi även i Moldavien så har vi ju, det ska säga, evakuering på utsidan av gränsen dit flyktingar anländer. Och där understöder vi då ett antal församlingar som jobbar stenhårt med det här då. Men sen så är det också väldigt mycket som pågår in i Ukraina. Och Tony Gadd sitter just nu på flyget ner. Han är på väg sin tredje resa. Han åker ner till Polen och han åker in i Ukraina. Och in i Ukraina nu, så just nu så understöder vi 7 härbärgen. En del med fasta platser och en del är transit. För att hjälpa människor ut därifrån. Och Tony ska se på en sak nu. Ska vi se om vi kan få till det. Vi skulle verkligen vilja öppna en ny distributionscentral djupare in i landet. Vi har ju en i Lviv. Och det är ju liksom alldeles innanför gränsen. Och det är väldigt långa sträckor att åka. Och vi skulle vilja kunna få in stora laster djupare in till ett ställe söder om Kiev. Så det håller vi på att titta på då. Så att be gärna för det. Och sen, vi köper ju bilar. Jag tror imorgon så får vi klart med 2 ytterligare bilar. Då har vi alltså köpt in 8 bussar och 8 minibussar eller liksom mellanstora bussar. Och någon av de här är också en personbil då. Så vi gör ju det här. Det är en infrastruktur som vi bygger för att kunna hjälpa så många som möjligt. Föra in hjälp och föra människor ut. Och
Tack för att du verkligen har varit med där. Du har offrat till det här. Medel kommer in hela tiden, så får vi också in medel från massor med andra platser också utöver världen. Det är det, vi liksom känner oss väldigt ödmjuka över det här faktiskt, att liksom den här tillströmningen av medel som kommer in då. Men vi ser ju också att vi behöver dem, därför att den här konflikten är inte över imorgon då, utan vi behöver kunna verkligen bygga det här alltså infrastrukturen och kunna bara fortsätta och hjälpa och sen vara flexibla utifrån hur situationerna förändras. Och igår när jag läste min bibelläsning, så jag läste i Apostlagärningarna nu, jag var bara så fascinerad i Apostlagärningarna 20 och 21, de två kapitlerna, när Paulus håller på att ta sig från Grekland och Makedonien tillbaka till hemåt mot Israel. Och så i varje stad så har han någonstans att ta in. Han bodde hos lärjungar där och han bodde hos vänner där. Och jag tänkte, men det här är ju precis som Livets ord, va? Eller snarare, vi är precis som det. Men just det är fascinerande detta med nätverk av församlingar som vi nu arbetar med på utsidan av Ukraina. Men också inne i Ukraina, 80 församlingar där. Och hade den här krisen hänt i något annat land så skulle vi kunna mobilisera på samma sätt där. Och det här tycker jag är så fascinerande. Och vi är verkligen tacksamma till Herren för detta. Men allting grundar sig också på vilka vi är här i Uppsala. Och här behöver vi vara starka också när det gäller Ukraina. Vi kommer få in massor med ukrainska flyktingar. Många kommer redan nu hit till församlingen. Vi har en del här. Det är underbart. De ska känna sig jättevälkomna. Och fler kommer. De kanske känner sig hemlösa på olika sätt. Och där vill vi vara med och steppa in här. Och jag har en liten pålysning här då, som vi vill göra då. Dels så finns det behov av platser i hem för till exempel en mamma med 2-3 barn. Vi har ganska många ställen där vi kan få in enskilda. Men en del mammor kommer med sina barn. Männen är ju kvar inne i landet. De måste vara kvar för att eventuellt mobiliseras för försvaret. Så har du plats för ett antal månader där du skulle kunna husera en mamma med 2-3 barn, så kontakta gärna infodisken efter gudstjänsten och anmäl det där, så ska vi se på det. Och där kommer du också få all information vad det innebär och vad det inte innebär. Så att du tar inte på dig fullt försörjningsansvar och sådär, inte alls. Men du kan få all den information du behöver där. Vad vi också behöver, vi behöver rysktalande eller ukrainsktalande tolkar. Så är det någon som känner att du kan ryska, det vet du om du kan. Eller, du ska inte bara känna det här, utan det bör du kanske veta också. Att du kan lära, eller att du kan kommunicera någorlunda. Google Translate är fantastiskt, men det är också väldigt fantastiskt om du faktiskt kan språket. Även du, kom gärna ner här. Och det här handlar om, det finns ju olika behov. En del behöver hjälp faktiskt till någon kontakt med myndighet. En del behöver bara få komma till en cellgrupp. Vi har människor som kommer hit som vill komma till en rysktalande, ukrainsktalande cellgrupp. Eller vara en cellgrupp där de kan förstå vad som pågår då. Så låt oss verkligen liksom öppna våra hjärtan här och låt oss, vi som kan ryska och ukrainska, låt oss steppa in här och bara bli den här välkomnande liksom, kontakten in här. Det här är bara början och kan vi välkomna dem in här så är det jätte värdefullt då. Och du som inte är här gudstjänsten, men du skulle vilja göra detta, så kan du bara mejla in på info@livetsord.se så kan vi göra det här tillsammans. Så vi behöver vara starka här, men sen är också, och det jag vill nämna lite mer om det här med nätverk. Vi hade Banda Aceh, vi gick in i Banda Aceh efter tsunamin. Och jag tror det när vi sände vårt tredje team dit, så sammanstrålade de, eller mötte vår biståndsminister Karin Jämtin på flygplatsen där. Och hon var ganska fascinerad över att vi var på plats så tidigt. Och sen så var hon tillsammans med ett av våra team på tv. Och så sa hon så här, för hon har en bakgrund i kyrkan. Och då säger hon så här, att det finns något speciellt inom kyrkligheten. Och det är att man har kontakter överallt. Och därför var det så lätt också för oss då. Att vi kunde bara gå in direkt. Vi har aldrig varit i Banda Aceh, men vi kände folk som hade varit där. Och så kunde vi gå in där tillsammans. Och det är det som är den här styrkan i att jobba i nätverk som vi gör. Och det är det som vi gör i internationella arbete. Vi bygger församlingar, vi bygger nätverk, vi predikar evangelium, vi går in till nya länder och så expanderar detta. Och det är det här som är själva, det som ger oss förmågan att kunna gripa in här. I Norrland så har man jättestora älvar, eller hur? Men det hjälper ju inte oss om inte det finns kraftnät här ner som leder till oss. Och vi behöver både vatten för kraftverken, va?
Det är medlen som kommer in, men vi behöver också kraftverken och kraftnäten för att kunna förmedla ut den här hjälpen in ända längst in i östra Ukraina. Skicka in bussar med mat och hjälp. Ta med människor ut som inte har något annat sätt att komma ut på. Här är hemligheten till de här nätverken och församlingar som vi bygger. Och nu nästa helg här, den kommande helgen, så ska vi faktiskt samla våra Europaförsamlingar i Albanien. Och det blir också väldigt, väldigt speciellt och väldigt viktigt, tror jag. För det har att göra med också mobilisera för det nya Europa som vi faktiskt börjar se ta form. Och ett Europa där vi dessutom har ett antal miljoner ukrainska flyktingar som vi behöver nå på olika sätt. Så att det är det här som vi gör i missionen. Det här är en del av det vi gör. Och när vi bygger församlingar så kan vi också hjälpa människor humanitärt. Så låt oss ta upp den här kollekten just nu och som bara sända rakt in i det här arbetet att bygga Guds rike, predika evangeliet, hjälpa människor och bara låta stärka och utveckla det här arbetet. Fader, vi tackar dig för den här förmånen vi har att få tjäna dig. Och att vi kan tjäna dig lokalt här i Uppsala. Vi kan nå de människor som kommer hit, hjälpa de människor som finns här. Vi bara tackar dig för det, men vi tackar dig också. Vi kan säga som John Wesley sa, hela världen är mitt pastorat. Vi har en kallelse också ut i världen. Och vi tackar dig för att du ger oss nåd, du ger oss smörjelse och de medel som vi behöver för att kunna göra detta. Så vi bara ber att du ska välsigna den här gåvan nu i Jesu namn. Amen. Så låt oss ta upp den här kollekten och vanligt är att vi ger via Swish. Det finns olika sätt att ge, men och du som är via internet, du kan också ge genom att klicka på ge en gåva, så kan du ge på det sättet också. Så låt oss ta upp den här kollekten och sen så ska vi sen stå upp och prisa Herren tillsammans. Tack ska du ha. Gud välsigne dig. When you have given, let's all stand up one more time. Let's just come before the Lord. När du har gett, får du gärna stå upp tillsammans med oss. The screen doesn't work, so the Swiss number is 916 och 60. 916 och 60 är Swish-numret eftersom skärmarna inte fungerar. 916 och 16 and 60, yes. Jag kommer ihåg bara på svenska. Halleluja, but when you have given, när du har gett, let's just lift our hands. Låt oss bara lyfta våra händer. I feel that Holy Spirit is already here. Den helige Ande är redan här. And I really believe, och jag tror verkligen, that this day can be a day of deliverance for many of us. Att det här kan bli en dag av befrielse för många av oss. Holy Spirit wants us to take a step forward. Helige Ande ber oss ta ett steg framåt. Time of rewards. Det är en tid av att få tillbaka. Time to step out from the fire. Tid att kliva ut ur elden. Time for something new. Tid för något. So just open your heart to receive a word today. Så bara öppna ditt hjärta för att ta emot ett ord. Holy Spirit, we thank you that you are here right now. Helige Ande, vi tackar dig för att du är här just nu. And we just open our hearts, Lord. Och vi bara öppnar våra hjärtan, Herre. We just open our hearts to receive from you, Lord. Vi bara öppnar våra hjärtan till att ta emot från dig, Herre. Lord, we don't want to go out today from this place as same. Herre, vi vill inte gå ut från den här platsen de samma som när vi kom. Lord, give a fresh anointing. Herre, ge oss en ny smörjelse. A new level of faith over our hearts. Ny nivå av tro i våra hjärtan. In Jesus name. I Jesu namn. So just lift your voice and just pray slowly and quietly. Så bara lyft din röst och tillbe Gud. If you are watching online, you can also pray in your living room or wherever you are. Om du ser det här online så kan du också tillbe i ditt vardagsrum. Oh hallelujah, we invite you Holy Spirit right now. Helige Ande, vi inbjuder dig just nu. Ore la maselelea. Hallelujah, we just invite you Holy Spirit right now. Inbjuder dig Helige Ande just nu. Oh come Holy Spirit over us right now. Kom över oss Helige Ande. Oh come Holy Spirit in a new way. Hallelujah. Helige Ande, kom på ett nytt sätt. Ore la maselelea. Oh we pray.
proclaim new season over our lives. Vi proklamerar en ny Hallelujah, we proclaim, Lord. Hallelujah. Oh, new level of faith over our lives today in Jesus' name. Oh, hallelujah. So, Lord, we just open ourselves to you. Så vi bara öppnar oss för dig, to receive from you in Jesus' name. Ta emot från dig i Jesu namn. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tack, Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Please be seated. Varsågod och sitt. It's so wonderful to be here. Det är så härligt att få vara här. And I really believe that God has a word for us. Och jag tror verkligen att Gud har ett ord för oss. But I want to start today by saying something that you should not start with when you start preaching. Men jag vill börja med att säga någonting som man kanske inte borde börja med när man ska predika. But I had the worst year of my life last year. Men jag hade det värsta året i mitt liv förra året. And 2021 is a year that I don't want to remember anymore. Och 2020 är ett år som jag inte vill komma ihåg. Was the worst year of my life. Det var det värsta i mitt liv. And I would like to talk about it with you. Och jag skulle vilja tala med dig om det. And I would like to look at that through a Bible story that has really touched my heart last year. Och jag skulle vilja se det genom en bibelberättelse som har berört mig mycket det senaste året. And you can find that in Daniel chapter 3. Och du kan hitta det i Daniel kapitel 3. Do you remember the story of Shadrach, Meshach and Abednego? Kommer du ihåg berättelsen om Shadrach, Meshach och Abednego? And when they were thrown into the fire. Och när de kastades in i elden. Fiery furnace. Do you remember the story? Kommer du ihåg den berättelsen? Now in Daniel 3. I Daniel 3. There is a king, King Nebuchadnezzar. Så finns en kung, Nebuchadnezzar. And he's one of the greatest rulers of that time. Och han är en av de mäktigaste härskarna på den tiden. And he decides to build this huge statue. Och han bestämmer sig för att bygga en stor staty. That looks like him. Som ser ut som honom. And then he thinks that okay, maybe I invite everyone to come and bow down to that statue. Och sen tänker han att ja, men jag kanske ska bjuda in alla för att komma och böja sig inför den statyn. And he does that. Och han gör det. All the, you know, the you know, high level of people in the government comes. Så han gör det och alla i högt uppsatta män kommer. Military officers come. Militärofficerarna kommer. And then they play music. Och så spelar de musik. And everyone needs to bow down. Och alla böjer sig ner. And as we know from the story, they do that. Och vi vet från berättelsen att när det händer. Except these three men. Så gör alla det förutom de här tre. And now it is reported to the king. Och det rapporteras till kungen. And king invites them to come or forces them to come. Och kungen han säger till dem att komma. And wants to give like a last opportunity for them to bow down. Och han vill ge dem en sista möjlighet att faktiskt böja knä för den här. And then we can read in Daniel 3 verse 15. Och då kan vi läsa i Daniel 3 och 15. The king says. Så säger kungen. But then what God will be able to rescue you from my hands? Och vilken Gud kan då rädda er ur mina händer? I don't think it's super smart to challenge God. Tror du kanske inte det är jättesmart att utmana Gud? But he's so proud and so, you know, full of himself. Men han är så stolt och full av sig själv. And you know that your life is in my hands. Att ja, men ditt liv är i mina händer. And what God can rescue you from my hands? Så vilken Gud kan rädda er från mina händer? And here is then a beautiful answer from these three men. Och här kommer ett vackert svar från de här männen. In Daniel 3:16. I Daniel 3:16. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. Då svarade Shadrach, Meshach och Abednego till kungen, O Nebuchadnezzar, vi behöver inte svara dig på detta. In other words, what a stupid question, king. Med andra ord så, vilken dålig fråga, kungen. And then it says, if we are thrown in the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your hands. Om det blir så, är vår Gud som vi dyrkar mäktig att rädda oss ur den brinnande ugnen och ur din hand, o konung. But even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Men även om han inte gör det, så ska du veta, o konung, att vi ändå inte dyrkar dina gudar och att vi inte tillber gudastatyn som du har ställt upp. And here is my first point. Här är min första punkt. Even if. Även om. Even if. Även om. Now they had a very bold confession. De hade en väldigt frimodig bekännelse. That, you know, our God is able. Hallelujah. Att våran Gud, han är mäktig. Our God is able.
Han kan. But then comes, but even if he does not. Men sen kommer, men även om han inte it gör doesn't det. Change the way we see our God. Så förändrar det inte sättet it som vi ser på vår Gud. It doesn't change our faith in our God. Det förändrar inte vår tro på vår Gud. So their faith så deras tro is not based on saving from the situation. Baseras inte på om de räddas ur situationen. Their faith is based on God in a much deeper way. Deras tro baseras på Gud på ett mycket djupare plan. Very often in our lives, ofta i våra liv, our faith is based on the prayer answers. Så är våra tro baserad på våra bönesvar. And then when things don't happen, och sen när saker inte händer, we don't get what we pray for. Vi får alltså inte vad vi ber för. It affects the how we see God. Så påverkar det hur vi ser Gud. It affects our faith. Det påverkar vår tro. So now here these guys, så de här killarna, they had a very very deep faith. De hade en djup djup tro. And that is something that God wants to lead us into. Och det är något som Gud vill leda oss in i. Yes, our God is able, absolutely. Ja, vår Gud är mäktig, absolut. But even if he does not save us, men även om han inte räddar oss, it will not change the way I see God. Så förändrar det inte så det jag ser på Gud. Now, of course, I understand. Jag förstår absolut. There is this action of faith element in faith. Att det finns en troshandlingsdel you know, i tro. Ask and you receive. Be och du ska få. Knock and it will be open. Bulta och dörren ska öppnas. Seek and you will find. Sök och du ska finna. And that is absolutely correct. Och det stämmer absolut. But all these actions of faith, men alla de här handlingarna i tro, should be a consequence of something deeper. Bör vara en konsekvens av något djupare. That our God att vår Gud is God, är Gud, and I trust him, och jag litar på because honom of who he is, på grund av vem han not är, only what he does to me, inte bara vad han gör för mig. Hallelujah. Halleluja. Can you say amen? Now, as I said, my last year was not great. Som jag sa så var mitt senaste år inte särskilt bra. And you know, we have adopted our son. Vi hade adopterat våran son. And when we adopted him, we knew that he needs to have a heart surgery. Och vi visste när vi adopterade honom att han behövde en hjärtoperation. And then January last year, it was time to do that, which we did. Och januari förra året var det dags för den och vi gjorde det. And I mean, the surgery went really well. Operationen gick väldigt bra. But then this is a medical topic, and I don't know the terminology. Just to make it super clear, okay? Nu är det här massa medicinska termer och jag kanske inte riktigt vet allt, men jag försöker förklara. But after this operation, the blood flow system in his body. Men efter den här operationen så var det blodcirkulationen i hans kropp. They said like, ah, no, we like the old system better. De sa att nej, men vi gillar det gamla systemet. And he got big complications in his lungs. Och han fick stora problem i lungorna. That the blood didn't flow into his lungs. Att det inte cirkulerade igenom hans lungor. So his blood doesn't get oxygen. Så hans blod får inte syre. And if you don't get enough oxygen, you cannot, yeah, basically live. Om right? man inte får tillräckligt med syre så kan man inte, ja, leva. Now if we have like a normal beating heart and normal system. Så om vi har ett normalt hjärta som pumpar. The saturation level, the oxygen level in the blood is about 95-99%. Så syremättnaden i blodet ungefär 95-98%. And then if it goes below 70, it's a life danger. Sen om det går under 70, då är det fara för livet. And do you know what our son had? Och vet ni vad vår son hade? He had 45. Han hade 45. And I remember we were in Lund. Och jag kommer ihåg att vi var i Lund. He's stuck in all these pipes. Han har alla de här slangarna kopplade till sig. And we realized that this is not a quick fix. Och vi insåg att det här händer inte på en stund bara. And you know, if you have children, you know. Om du har barn så vet du. You can take a bullet for your child. Du kan ta ett skott för ditt barn. But then to see your child suffering and there is nothing you can do, that breaks your heart. Men att se ditt barn lida och det finns inget du kan göra, det är svårt. And I remember, I mean, I still want to cry when I see that image in my mind. Och jag kommer ihåg, jag vill fortfarande gråta när jag ser det här framför mig. You know, he's stuck in these pipes. Han är fast i de här slangarna. And then he was looking at me. Och sen tittar han på mig. And he said, "Papa, it hurts. Can you pray for me?" Och han säger, "Pappa, det gör ont. Kan du be and för what mig?" Do, I'm like, "Oh God, now it's time to make a move." Och jag kände att, "Åh Gud, nu får du göra do något. Do something now. Gör något nu." And then I felt God, you know, speaking through this Bible story. Och sen upplevde jag att Gud talade genom den här bibelberättelsen. I am able.
jag är mäktig. But even if I would not heal him. Men även om jag inte skulle hela honom. Will that change your faith in me? Kommer det förändra din will tro i mig? Will that change how you look at me? Kommer det förändra hur du ser på and mig? It's easy to preach this. Det är lätt att predika det här. But then when you're in the hospital it becomes another reality, right? Men sen när du är på sjukhuset då blir det en annan verklighet. But that's the faith that God wants to lead us. Men det är den tro som Gud vill leda oss in i. Our God is able, hallelujah. Vår Gud är mäktig, hallelujah. But even if, men även om, I'm gonna still put my trust in you. Så kommer jag fortfarande lita på dig. You are still my God. Du är fortfarande min hallelujah. Gud. Hallelujah. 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 And then we know from the story. Och så vet vi från berättelsen that God did not save them. Att Gud räddade dem inte. In Daniel 3. I Daniel 3. God didn't show up. Gud kom inte. And they were thrown into the fire. Så de kastades in i elden. But the beautiful thing is. Men det vackra är that they were not alone in the fire. Att de var inte ensamma Jesus i elden. Jesus was with them in the fire. Jesus var med dem i hallelujah. Elden. Halleluja. So even if God doesn't save you right away. Så även om Gud inte räddar dig på direkten. He will never leave us. Så lämnar han oss he aldrig. He will never leave you and me. Han lämnar aldrig dig och he mig. He will be in the fire with us. Han är i elden med oss. Halleluja. And then King Nebuchadnezzar. Och kung Nebuchadnezzar. He looks into the fire. Han tittar in i elden. And then we can read in verse 24 to 25. Så kan vi läsa i vers 24 och 25. When the three men that we tied up and threw into the fire, they replied, "Certainly, your majesty." He said, "Look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like the Son of God." Var det inte tre män vi band och kastade i elden? De svarade kungen, jo visst och konung. Då sa han, men nu ser jag fyra män gå lösa och lediga in i elden, helt oskadda. Och den fjärde ser ut som en gudason. Jesus never leaves us. Hallelujah. Jesus lämnar oss aldrig. Like Pastor Janne prayed in the beginning of this meeting. Som Janne bad i början av den här if mötet. If you feel that God has left you, I can say he has not. Om du upplever att Gud har lämnat dig så kan jag säga att han har inte det. He is with us in the fire. Han är med oss i elden. But when we are in the fire. Men när vi är i elden. Sometimes it feels that God is very slow. Så känns det som att Gud är väldigt långsam. He's so slow. Han är så långsam. I mean, this takes so long time. Det tar så lång tid. And you know, but the secret is. Men nyckeln är. That you know, we are in a hurry, but God is not. Att vi har bråttom, men Gud har inte det. And that is because. Och det är på grund av. We see only the problem that we have right now in front of us. Att vi bara ser det problem som vi har just nu framför God, oss. God, fix this now. Gud, lös det här nu. Fix this problem now. Lös det här problemet nu. But then God, men Gud, who actually loves our whole life, som faktiskt älskar hela våra liv, and sees from another perspective, och ser från ett annat perspektiv, he knows that in my life, han vet att i mitt liv, I'm gonna have 27 other problems also. Kommer jag 27 andra problem också. This is a very positive message. Det är ett väldigt positivt budskap. I don't know them. Jag känner inte till but dem. But God knows that I'm going to have another 27 issues in my life. Men Gud vet att jag kommer att ha 27 andra problem i mitt liv. And he loves me. Och han älskar mig. And God says if I get you out of this issue today you will die tomorrow and what's the point? Och han vet att om jag tar ut dig ur det här problemet idag då kommer du dö imorgon och vad är now, meningen? God will not allow us to be in the fire one second too long, okay? Gud kommer inte låta oss vara i elden en sekund för länge, okay? But when we are here. Men när vi är här, God wants to mature us. Så vill Gud att vi mognar. Work in our lives. Han vill jobba med våra liv. Change our lives. Förändra våra liv. Hallelujah, work in us. Amen. Jobba på våra hallelujah. Liv. Hallelujah, so that we can face the 27 other issues also. Så att vi kan möta de andra 27 problemen. Now if också. Jesus is the same yesterday, today and forever. Om Jesus är densamma igår, idag och i evighet. Problems are the same yesterday, today and forever also. Så är problemen densamma igår och idag och i evighet so också. So if we think that we will not have problems if we get rid of this issue. Så vi tror att vi inte kommer att ha problem om vi blir av med det här problemet. We are fooled, hallelujah. Så är vi lurade. But God is with us. Men Gud är he med oss. He cares for our whole life. Han bryr sig om våra hela liv. Hallelujah. You know, Bible speaks how God is omnipresent, right? Gud talar om, Bibeln talar om att Gud är allstädes närvarande. Now omnipresent means that God is all over at the same time right now. Det att Gud är allstädes närvarande betyder att han är överallt på alla ställen just nu.
You know, God has created time for you and me. Gud har skapat tid för dig och mig. We are stuck in time. Vi är liksom fast i tidslinjen. You know, I'm born here. Jag är född här. I die here. Jag dör här. And now I'm somewhere, hopefully closer here. Och nu är jag någonstans förhoppningsvis mer hitåt. But I'm stuck in my time. Men jag är fast i min tid. But God is omnipresent. Men Gud är allstädes närvarande. Meaning that he's not limited in time. Det vill säga han är inte bunden av God tiden. God is all over. Utan Gud är överallt. At the same time. Samtidigt. Right now. Just nu. That means det betyder that God is right now. Att just nu är Gud. When I'm born. När jag föds. He's here today with me. Han är här idag med mig. And he is already when I'm dying. Och han är redan där jag kommer dö. That means det betyder that God is already in my tomorrow. Att Gud redan är He's i min morgondag. He's already in my next week. Han är redan i min in nästa my vecka. Next month. Min nästa månad. In my next year. Min nästa år. So my dear friends. Så kära vänner. Why are we afraid of the future? Varför är vi rädda för framtiden? God is already there. Gud är redan där. He already knows what is to come. Han vet redan vad som the kommer. The good and bad and ugly. He knows everything. Allt det dåliga vet han redan. And what God wants us to do today. Och det Gud vill att vi gör idag. Is to say, God, do your work in me today. Är att säga Gud gör ditt verk whatever i mig idag. That means, vad det än innebär. Prepare my life. Förbered mitt so liv. That I can step in a right way to my tomorrow. Så att jag på ett rätt sätt kan kliva in i min morgondag. So don't worry about tomorrow. Så oroa dig inte för imorgon. Let's deal with the issues we have today. Låt oss arbeta med problemen idag. And God will lead us to our tomorrow in a right way. Och Gud kommer leda oss in i våra morgondag på ett rätt sätt. Halleluja. So God is with us in the fire. Så Gud är med oss i elden. Now after some weeks and months we got our son to our home. Efter några veckor och månader så kom vår son hem. And he was in his bed with different pipes. Han var i sin säng med alla dessa slangar fortfarande. And for 5 months we were sleeping on a mattress on the floor next to him. Och under 5 månaders tid så sov vi på en madrass på golvet bredvid honom. Because if we could see that the number goes too low, we had to move him around because from the other side he got more air and so forth. För att vi behövde kolla om hans mättnadsnivåer var för låga, så behövde vi vända på honom så att han fick nytt syre. So it was a total of 9-10 months of bad sleep. Så det var 9-10 månader av dålig sömn. And I remember, I'm a pretty happy guy. Och jag kommer ihåg att jag är en sån här ganska glad kille. I'm very positive dude. Jag är väldigt positiv människa. And I can proudly say I've never been depressed. Jag kan antagligen säga att jag inte varit deprimerad. Until last year. Fram till förra året. I'm lying next to him night after night. Jag sover bredvid honom natt His efter natt. His condition doesn't get better. Hans nivåer blir inte bättre. Weeks becomes months. Veckor blir månader. And I start to feel like, kära någon, this is depressing. Och jag börjar känna, kära någon, det här är deprimerande. And it's like a dark cloud coming over my head. Och det är som ett mörkt mål som kommer över mitt and huvud. And I could start to feel physically how someone is like pressing my chest. Och det börjar kännas som någon fysiskt trycker mot mitt bröst. It's anxiety, I guess, but det är ångest, antar jag. And it's like, you know, someone is pushing. Men det är som om någon trycker. I pray and I fast and I read and I do all the tricks from the book. Jag ber och jag fastar och jag gör allt vad jag kan. But it just doesn't go away. Men det bara försvinner inte. It's like a pressure. Det är som ett tryck. And then at some point. Och sen vid någon stund. I don't remember exactly when, but it was one night. It's like 4 o'clock in the night. Jag kommer inte riktigt ihåg när, men det var en morgon klockan 4 på morgonen. And I prayed, Holy Spirit. Och jag ber, Helige Ande. Jag orkar inte. I just need yes or no answer. Jag orkar inte. Ge mig bara ett ja eller nej. You know, I don't care how long it takes, but I just need yes or no answer now. Jag bryr mig inte om hur lång tid det tar, men jag behöver bara veta ja eller nej. And I look at my son. Och jag kollar på min son. And I ask Holy Spirit, will you raise him up? Yes or no? Och jag kollar på min son och frågar, kommer du att resa upp honom? Ja eller nej? I just felt Holy Spirit saying instantly. Och jag upplevde direkt att den helige ande svarade mig. Yes. Ja. Yes. Ja. And that little word yes. Och det lilla ordet ja. Just lifted the pressure. Det bara lyfte trycket. And from that morning, och från den morgonen, my morning prayers changed. Så förändrades mina morgonböner. I didn't have that cloud over me. Jag hade inte det här molnet över mig. Yes, it can take long time, but I know that at the end of the game, God will raise him up. Hallelujah. Ja, det kan ta lång tid, men jag vet att slutligen så kommer Gud att resa honom upp. Jesus is with me in the fire. Jesus är med mig i elden. He will never leave us alone. Han kommer inte lämna oss. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, come on. Hallelujah.
You know, this is a very sad Bible verse, but I want to read it to you. Det här är en ganska så jobbigt bibelord, men jag vill läsa det för dig. In James 1 verse 2 it says. Men i Jakob kapitel 1 vers 2 så står det. Consider it pure joy. Räkna det som ren glädje. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may mature, be complete and lack nothing. Räkna det som ren glädje, mina bröder, när ni råkar ut för olika slags prövningar. Ni vet ju att när er tro prövas, så ger det uthållighet. Och låt uthålligheten leda till fulländad gärning, så att ni är fullkomliga och mogna och hela, utan brist på något sätt. It didn't say feel joy. Det stod inte upplev glädje. It said consider it as joy. Det stod räkna det som glädje. So it is a decision that we have to make. Så det är ett val vi måste göra. Even if I'm in the trials. Även om jag är mitt i prövningen. Even if I'm in the fire. Även om jag är i elden. I decide. Så beslutar jag. To believe that God is able. Att jag kommer tro att Gud är mäktig. Jesus is with me in the fire. Att Jesus är med mig i elden. Hallelujah. Because what is faith? För vad är tro? Faith is seeing the unseen, right? Tro är att se det som inte syns. Faith is to see beyond the mountain, beyond the fire, beyond the problem. Tro är att se bortan för berget, bortan för elden, bortan för problemet. Now there was a very famous sculptor. Det fanns en skulptör som var väldigt känd. And he had made this beautiful statue. Och han hade gjort en vacker staty. And it was covered. Och den var täckt. And then you know people came to see and it's like opening the evening. Och människorna kom för att se på den här på en öppningskväll. And then they played da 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 da. And then take the cover off. Så spelar de så där och tog bort det som var över. And then people saw the beautiful statue. Wow, what a beautiful thing you have done. Och människorna såg den här vackra statyn och sa, oh wow, vad du har kunnat göra. And then people asked from the sculptor. Och sen frågade människor till den här skulptören. How in the whole world were you able to do something so beautiful out of this ugly big rock? Och de frågade honom, men hur kunde du göra en sån här vacker staty från den där fula stenen? And the sculptor, he said. Och skulptören sa. Oh, but that's very easy. Ja, men det är väldigt lätt. The statue was inside that rock the whole time. Den här statyn var inomt i den här stenen hela tiden. I just had to take all the extra rock away. Jag behövde bara ta bort den där extra stenen runt omkring. Hallelujah. And that is how God sees you and me. Det är så Gud ser på dig och mig. We might see that we are this big, ugly, uncompleted rock. Vi kanske ser oss själva som den här stora, fula stenen. But God sees the beautiful statue inside. Men Gud ser den vackra statyn inuti. And the work that Holy Spirit is doing. Och det som den helige ande gör. Is to take away all the extra rocks around us. Är att ta bort den här extra stenen runt omkring oss. And that requires faith in us. Och det kräver tro i oss. Hallelujah. Because we never grow spiritually. För vi växer inte andligen. If everything goes always exactly the way we want. Om saker och ting alltid går precis så som vi vill. And that's the process that God is doing in the fire. Och det är den processen som Gud gör i elden. But it's hallelujah, we don't need to do it. Men halleluja, vi behöver inte göra det. It is God who does it. Gud gör det. We just need to say, Holy Spirit, it's painful, but do your thing. Vi behöver bara säga, helige ande, det är smärtsamt, men gör ditt verk. I believe that you are with me. Jag tror att du är med mig. The whole way. Hallelujah. Hela vägen. Hallelujah. So faith connects us into this unseen. Så tron kopplar oss in till det som är osynligt. And then comes the third part. Och så kommer den tredje delen. The beautiful deliverance. Befrielsen som sker. And I would like the worship team come up. In verse 27, i vers 27, when King Nebuchadnezzar has seen that you know there are four instead of three, när kung Nebuchadnezzar har sett att nej, men det är fyra istället för tre, he shouts, "Come out from the fire!" Så ropar han, kom ut ur elden. Come out from the fire! Kom ut ur elden. And then in verse 27, och i vers 27. It says that they saw that the fire had not harmed their bodies, nor was their hair of their head singed. The ropes were not torched, and there was no smell of fire on them. Och de såg att elden inte hade haft någon makt över männens kroppar, att deras huvudhår inte hade svets, att deras kläder inte skadad.
Man kunde inte ens känna att det luktade bränt. And here comes the title of my preaching today. Här kommer titeln från min predikan idag. No smell of fire. Det luktade inte ens bränt. I don't know about you, but you know when I was growing up. Jag vet inte hur det är med dig, men när jag växte upp. One of my favorite things to do with my father. Så var en av mina favoritgrejer att göra med min pappa. Was to just, you know, go into the forest. Att gå ut i skogen. And you know, make open fire. Och göra en öppen eld. And have some, you know, korv, you know, some sausage with us and eat something good. Ha med lite korv. And then just hang out with my dad in the forest. Och bara ha tid tillsammans med pappa i skogen. And then when we come home, och sen när vi kommer hem, my mother would always like, oof, you smell so bad. Så brukar mamma alltid säga, oh, ni luktar så illa. Go and take a shower, you know. Oof. Gå och ta en lukt. Ta en dusch. And you know, you shampoo your hair, you know, 27. It's again 27 number. But anyhow, you shampoo your hair many times. Och du schamponerar ditt hår 27 gånger. And even next day, it's like, where does the smoke come? The smell. Även nästa dag så är det som, var kommer lukten ifrån? It doesn't leave you. Det liksom går inte att få bort. But now Jesus. Men Jesus. Takes them out from the fire. Tar ut dem ur elden. Like there is no smell of fire left. Och det är inte ens minsta lukt. And that is a real true deliverance. Det är en sann befrielse. And that is what God wants to do in our lives. Och det är vad Gud vill göra i våra liv. And that's where he wants to lead us. Och det är dit han vill leda oss. For true deliverance. Till sann frihet. Now does it mean that we don't remember about the fire? Betyder det att vi inte kommer ihåg elden? No, God will not wipe our memory out. Nej, Gud tar inte bort de minnena. But God will help us. Men Gud hjälper oss. That our past, så att vårat förflutna, our pain, våran smärta, our problems, våra problem, have no effect on us anymore. Inte påverkar oss längre. I can look to my past. Jag kan titta på I can look the one förflutna. Who bullied me. Jag kan titta på den som I can look at my problem in the eye and say, hallelujah, I am free of this. Jag kan titta problemen i ögat och säga, jag It är fri. It has no effect in my life. Anymore. Det påverkar inte mitt liv längre. And that's where God wants to lead us. Och det är dit Gud vill leda oss. Full deliverance. Fullständig befrielse. Halleluja. Halleluja. Now I remember now this last summer. Jag kommer ihåg förra sommaren. In Europe conference. På Europakonferensen. If you remember Lisa Harper was preaching. Om ni kommer ihåg så predikade Lisa Harper. And then Lisa Harper explained this, you know, that how she was very sick with COVID. Och Lisa Harper berättade hur hon var väldigt sjuk i covid. And she was hospitalized. Och hon var på sjukhuset. And you know, her lungs didn't work and she couldn't breathe herself. Och hennes lungor fungerade knappt och hon kunde inte andas själv. And then she had prayed in the hospital. Så hade hon bett där på sjukhuset. That you know, Holy Spirit. Helige Ande. Your name means breath. Ditt ord, det du heter, betyder andedräkt. And you know, if I can't breathe. Om jag inte kan andas, you are in me. Så är du i mig. So you better breathe instead of me. Så du kan andas istället för mig. And I remember I was here in Sweden working during Europe conference. Och jag vet att jag var här i Sverige och arbetade under Europakonferensen. And when I heard that testimony, och när jag hörde det vittnesbördet, I started to cry like little baby and I fell on the floor. Så började jag bara gråta. And I was like, God, och jag sa, Gud, you are in my son. Du är i min son. You better breathe instead of him. Andas istället för honom. And at the same time my wife Johanna, she was in Finland. Och på samma tid så var Johanna, min fru, she i Finland. She was watching that, yeah, from TV in Finland. Och hon såg det här mötet online. And when she heard the same testimony. Och när hon hörde samma vittnesbörd. She also started to cry like little baby and praying like, God, you need to breathe instead of us. Så började hon också gråta och be, Gud, du måste andas istället för min son. And something happened that day. Och det stunden Because så hände up till något. This point from January till end of June. Från januari fram till slutet av juli. End of July, sorry. Slutet av juli. It had been the same level, bad level. Så hade det varit samma dåliga nivåer. And then the second day after this prayer. Och sen andra dagen efter det här mötet. It took up. Så började det förändras. And today it's more than 90%. Och idag är det över 90%. Why didn't God do this earlier? I don't know. Varför gjorde inte Gud det här tidigare? Jag vet inte. When God's timing is ready. Men när Guds timing är där, God will always make a move. Så kommer Gud alltid att We göra just need något. To hold on, hang on. Vi måste bara hålla fast. And believe that he is with us in the fire. Och tro att han är med oss i elden. Amen. My last Bible verse today, maybe. Min sista bibelord idag kanske. Ecclesiastes. Predikaren. 7 verse 8 says like this. The end of the matter is better than its beginning. Predikaren 7:9. Bättre slutet på en sak
ändes början. The end of the matter is better than its ending. Slutet är bättre än början. Dear friends, listen to me now. Lyssna på mig nu, kära vänner. You might have a bad start. Du kanske har en dålig start. But you can finish strong. Men du kan sluta med kraft. Halleluja. Our beginning, våran början, doesn't determine our ending. Beslutar inte vad som blir våran slutstation. God determines our ending. Det är Gud som gör det beslutet. Halleluja. You know, last year, förra året, we had a very difficult start. Hade vi en väldigt dålig start. But then some of you maybe know we've been on the process of adopting a second kid. Men sen kanske några av er vet att vi har haft processen av att adoptera ännu ett barn. And we've been praying, God, give us a second kid. Och vi har bett Gud ge oss ett till barn. And do you know what happened? Och vet ni vad som hände? Last year's last week. Sista veckan på förra året. Our daughter came home for the first time. Så kom våran dotter hem för första gången. You can have a bad start. Vi kan ha en dålig start. But we can finish strong. Men vi kan sluta i kraft. God is with us. Gud är med oss. We can finish strong today. Vi kan sluta i kraft idag. And I have this prayer in my heart. Jag har den här bönen inom mig. I believe att jag tror that for many of us, att för många av oss, it's time to step out from the fire. Så är det dags att kliva ut ur elden. It's time to move on. Det är dags att gå vidare. But that means that we need to activate our faith. Men då måste vi aktivera våran tro. Hallelujah. Yes, beautiful Sela. Oh, I felt the anointing right away. Awesome. Okay, this is my last Bible verse. Det här är nog min sista bibelvers. Now in Genesis 12. I första Moseboken 12. Verse 1. Vers 1. God comes to Abraham. Kommer Gud till Abraham. And says, "Go from your household." Och säger gå ut från ditt hem. Go from your father's home. Gå från ditt faders land. Go into the country that I show you. Gå till det landet som jag ska visa dig. Now Abraham. Abraham. He could have get that promise. Han kunde ha hört det, and he could have stayed in his tent for the rest of his life with the promise. Och han hade kunnat stanna med det löftet i sitt tält hela livet. It was a great promise. Det var ett fantastiskt löfte. And he could have died with the promise. Han kunde ha dött med det löftet. What did he need to do? Vad behövde han göra? He had to step out. Han behövde kliva ut. It says in verse 4, and then Abram left. He made a move. Står i vers 4 att sen gick Abraham ut. Many of us might have received a promise from God. Vi kanske är många här som har fått ett löfte från Gud. But now we just need to activate our faith. Men vi behöver aktivera vår tro. We need to make a move. Step out from the fire. Vi måste kliva ut ur elden. Whatever that means to you, I don't know. Vad det än betyder för dig, det vet But inte jag. But Holy Spirit knows. Den helige ande vet. And I believe that Holy Spirit can speak to you today. Och jag tror att den helige ande kan tala till dig idag. What is that step? Vad är det för steg? What is that move for you today? Vad är det du behöver göra? Hallelujah. Can we all stand up please? Kan vi stå upp tillsammans? Hallelujah, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah. Koralama falelea. Holy Spirit, we just want to activate our faith today. Vi vill aktivera våran tro idag, helige ande. Lord, we just want to say. Herre, vi vill säga. Help us. Hjälp oss. To level our faith. Att komma upp en ny nivå i vår tro. In a way that we can say that, Lord, even if you don't save me, I'm going to trust in you anyhow. Så att vi kan säga att även om du inte kommer rädda oss, så kommer vi ha våran tro på dig. So Holy Spirit. Helige ande. Speak to us right now. Tala till oss just Lord, nu. Lord, you see where we are today. Herre, du ser vart vi är idag. You see the situation we are in. Du ser den situation vi är i. And Lord, we want to have a quick fix. Gud, vi vill att det ska lösas snabbt. And you can save us right away. Och du kan rädda oss på direkten. But even if that doesn't happen. Men även om det inte händer. Lord, we just want to give ourselves to you. Så vill vi ge oss själva till dig, Herre. And say, Lord, I believe that you are with me in this fire. Och säga att Herre, vi tror att du är med oss i den här elden. You never leave me. Du lämnar oss inte. Hallelujah, you never leave us, Lord. Du lämnar oss inte, Herre. Hallelujah, thank you, Jesus. Tack, Jesus. And Lord, we believe. Och Herre, vi tror. That it's time to step out from the fire. Att det är tid att kliva ut ur elden. Maybe you have had a bad year like I had. Du kanske har haft ett dåligt år som jag. Maybe you have a difficult situation right now. Du kanske har en svår situation just nu. But I believe that it's time of rewards this year. Men jag tror att det är tid att få något tillbaka nu. Time of new seasons. Tid av nya säsonger. Time of stepping out.
out. Tid att kliva stepping ut. Forward. Kliva fram. In Jesus name. I Jesu so namn. Let's just take this moment now. Så låt oss ta den här stunden. Let's just worship God. Låt oss prisa Gud. And let the Holy Spirit speak to you what that is for you. Och låt den helige ande tala vad det innebär för dig. I don't have the answers. Jag har inte svaren. But God has. Men Gud har det. So let's just lift our hands så right låt oss now. Lyfta våra händer just Heavenly nu. Father, call Allah Masalelele Masalele. Hallelujah, Holy Spirit. Right now in Jesus' name. Oh, come Holy Spirit, Lord. Open the doors that are closed. Open the locks that are locked. Lord, we proclaim spirit of deliverance, Lord. Spirit of freedom in Jesus' name. Oh Lord, we bind every other spirit that are holding us back. And we just cast them out in Jesus' name. And we proclaim freedom in Jesus' name over our life right now. Freedom in Jesus' name. Oh, freedom in Jesus' name. Lord, it's time to step forward, Lord. Step out from the fire in Jesus' name. Oh, yes, Unam. Oh, yes, Unam. Hallelujah, Jesus. It means that we need to make a physical step. Det kanske betyder att vi behöver ta ett fysiskt steg. As a sign for ourselves. Som ett tecken för oss själva. That whatever you are dealing with. Att vad som än pågår i dig. That now I'm gonna take a step. Så kommer du ta ett steg. And then Holy Spirit will come and give you the wisdom. Och då kommer den helige ande komma. And give you the strength. Och ge dig visdom och styrka. And so I just want to invite you if you want. Så jag vill bara inbjuda dig om du vill. Take a step forward. Ta ett kliv framåt. And you can come here into the front. Du kan komma hit fram.
fram. And we can pray for you. Och vi kan be för dig. This is mainly for you. Men det är för dig. To kind of like for you, to show that I'm serious now. Så att du visar att men jag enough is enough with the fire. Nog är nog. Enough is enough with what I'm dealing right now. Nog är nog med det jag har. And I'm gonna take a step forward now in Jesus' name. Och jag kommer ta ett kliv framåt. Hallelujah. We will pray for you. You can just come. Vi kommer be för dig. Du kan bara komma. And if we have pastors and the leaders that are praying for people, you can come here and pray. And Pastor Janne also. Hallelujah. Koralama selelea. Soko folelea. Hallelujah. Let's just stay in the presence of the Lord. Bara låt oss vara kvar I andens närvaro. I really believe. Jag tror verkligen. That it's time to step out from the fire in Jesus. Att det är tid att kliva ut ur elden I Jesu namn. It is time to step out mentally. Det är tid att kliva ut mentalt. Physically. Fysiskt. In our relationships. I relationer. In the problems that we are facing. I problemen vi har. It's enough. Det är nog. It is enough. Det är nog. It is enough. Det är nog. It's time to move on. Time to step forward. Tid att kliva fram. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Oh, Jesus Christus, kore lane selalenane. Let's just worship right now. And you can come in the front if you want. Let's just lift our hands and worship the Lord. Välkommen fram till din förbön. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah, thank you, Jesus. Roma Selelea, take another song. Roselele, Fomo Momo Selelea. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how. See how great.
feel that there are many people. Jag upplever att det finns många människor. Maybe you don't have problems. Du kanske inte har problem. But maybe your child is in the fire. Men kanske ditt barn är i elden. And right now in Jesus' name. Och just nu i Jesu namn. We lift up these children to you, Lord. Så lyfter vi upp de här barnen. Whatever they are going through in their lives. Vad de än går igenom i sina liv. And Lord, you see the pain that the parents have. Och du ser den smärta som finns hos föräldrarna. When things are not going the right way. När saker inte går bra. Maybe there is physical sickness. Kanske finns det en fysisk sjukdom. Maybe there are mental things. Kanske det är mentala saker. Maybe your child doesn't have friends. Kanske barnet inte har vänner. Maybe it doesn't go well in school. Kanske går det inte bra i skolan. Maybe it feels difficult. Kanske känns svårt bara. And you are wondering, I don't know what to do. Och du känner att vad ska jag göra? Lord, I don't know what to do. Herre, jag vet inte and vad jag ska right göra. Now we just give it to God. Och just nu ger vi det till we Gud. We lift up our children to you, Lord. Vi lyfter upp våra barn and för dig, we know och vi vet that every child is a gift from the heaven. Att varje barn är en every gåva child från is himlen. A gift from heaven. Varje barn är en and gåva Lord, från those himlen. Children, och if, barn if they are gifts from heaven, om de är gåva från then himlen, it means that they are your children. Så betyder de att det är you dina have barn. Given them, Lord. Du har they are your Gud. Children. Dina and Lord, we lift up them to you right now. And we say, Lord, take care of your children. Lord, take care of your children right now in Jesus' name. And Lord, we want to lift the burden from our shoulders. Vi lyfter bördan från våra skuldror. And believe that you are in it. Och tror att du är med i det. You are in control. Du har all kontroll. You are in it in Jesus' name. Du är mitt i situationen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Koralama serele. Lopose kefa. Leperle seke. Jesus Kristus, Jesus Kristus. Oh, hallelujah, Jesus. Let's just sing in tongues right now. Låt oss bara sjunga i tungor. Lore lesa le la le na ne ra le. Lore la masse le le. Nore la masse le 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 ra. Oh, helike ande. Ore la masse la la le ne na ne. Lore la mo le le so lo. Role le se la la. Minutes. God is with us. Låt oss stå upp några minuter till. Gud är med oss. Kaffe kan vänta. Vi är här nu. Halleluja. Kulalama selelea. Praise you, Jesus. Halleluja. God is a way maker over our lives. Gud skapar en He väg is i våra a way liv. Maker over our lives. Han skapar en väg. Halleluja. Just let's sing this song. Låt oss sjunga den här and sången. And let's just proclaim that over our lives this morning. Och låt oss proklamera det över våra liv den här morgonen. Maker, miracle worker.
Hallelujah, Heavenly Father, we thank you. Himmelske Fader, vi tackar dig. That we can walk out today. Att vi kan gå idag. With a new freedom, Lord. Med ny frihet. New spirit of freedom. Med ny ande av frihet. Lord, we receive that. Vi tar emot det, Herre. In Jesus' name. I Jesu namn. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Thank you, Jesus. Pastor Janne. Hallelujah, Jesus. Ska vi ge Herren en stor applåd? Tack Herre, vi prisar dig, vi prisar dig, vi prisar dig. Tack Herre, vi prisar dig, vi tackar dig för din nåd Herre. Vi prisar dig för allt det du har gjort i våra hjärtan den här förmiddagen Herre. Vi beseglar dig med ditt blod och ditt ord Herre. Vi prisar dig för din nåd, vi tackar dig för den kraft som du utgjuter över våra liv. Tack för att du är med oss i elden och att du lyfter oss ut ur elden Herre. Vi prisar dig, vi tackar dig för det i Jesu namn. Amen, amen. Då bär vi detta ord med oss in under den vecka som väntar och vidare framåt i livet. Tack ska du ha, Ville. Det här var så bra. Det här var så underbart. Jag bara påminner om det som Christian sa tidigare om boende för ukrainare. Så om du kan ta emot en liten större grupp i ditt hem eller inte en grupp, en liten större familj kanske med mamma och några barn, så kan du bara gå till välkomstdisken. Kom också ihåg de här banden som säljs, armbanden som säljs och andra saker som säljs till förmån för Ukraina och situationen i Ukraina av våra JG-barn. Och så får vi öppna våra hjärtan till sist och ta emot Herrens välsignelse. Och har du frågor om församlingen, medlemskap, hemgrupper och så vidare, så är du jättevarmt välkommen också till välkomstdisken. Nu öppnar vi våra hjärtan och tar emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Kan du gå i frid och tjäna Herren med glädje i resten av ditt liv. Tack ska ni ha. Amen. Gud välsigne dig. Wow, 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 wow. Vilken söndag vi har haft. Vilket budskap från Ville Mönster. Jag hoppas att du är väldigt signad så som vi har blivit signade här på plats. Jag älskar det vi har pratat om, att även om när tron inte är där, även om du inte ser mirakel, att Gud är ändå mitt i stormen. Så jag hoppas att det talar till ditt hjärta, för det talar till mitt hjärta. Och min bön är att där du är, att Gud ska fortsätta tala till dig. Och är det så att Gud har gjort mirakel i ditt liv, hör av dig till oss, kom tillbaka till oss, så att vi får veta, glädjas tillsammans med dig. Mycket annat händer här i veckan, men jag vill tipsa dig att kolla in våra hemsida www.livetsort.se där du får all information om allt som händer här i kyrkan varje vecka. Och så är du varmt tillbaka här, tillbaka igen nästa söndag 11.00 då vi får besök av Emma Bergqvist från Alfa Sverige. Så tack så jättemycket för att du har följt med. Det finns mycket mer för dig och oss där du är, och hör av dig till oss om du behöver förbön på något sätt eller behöver info. Och är det så att du, som pastor Janne sa precis här, att du har ett rum extra som är ledigt, säg till att du hör av dig till oss så vi kan hjälpa alla de här flyktingar som kommer in ifrån Ukraina på bästa sätt. Så tack för att du har följt med. Vi syns snart igen under nästa vecka. Ha det bra.